Tjena allihopa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. Jag hoppas att ni mår bra och fått dela med mig. I dagens video tänker jag prata lite om dagen, vad som har hänt och sånt. Kan vara intressant att veta vad ni har skrattat mat idag. Det är rätt intressant att veta. Jag har faktiskt sagt, jag startar morgonen som alltid vanligt att äta frukost. Jag åt 3 stycken äggmackor med kaviar på. Och drack kopp kaffe till. Och sen har jag chillat. Som vanligt. Och kollat på hockeyn. Ska jag se om jag kan småstäda lite grann senare. Tänker jag ska göra. Sen kan jag prata med honom också. Någon som vill prata med mig. Sen blir det kvällen. Då blir det kvällsmiddag. Då blir det lite rest sen igår. Kyckling får gita sen. Ska jag kolla lite på YouTube sagt. Och på lite TV. Ja, det blir min lilla snabba dag idag, den här lördagen, allmänt långt som vanligt. Ni får jättegärna skriva vad ni ska göra då, har det varit kul att veta. Och lämna kommentarer vad ni ska äta mat idag också. Så hörs och syns vi i nästa video, jag lovar. Hej då.